Hej, Henrik på Skistart här. Ibland kan ni få ett mejl av oss där vi säger att vi behöver byta skida till ett annat par. Jag tänkte jag skulle beskriva lite grann varför det är som det är. Här har jag två skidor och kommer från två olika par. Finns ingen, det är samma problematik oavsett skidmärke. Men här hade jag två bra exempel som tydliggör den här problemställningen. De här två paren kommer då från en modell och en serie som heter 197 cm stiff. De kommer alltså från exakt samma serie, men de här är olika hårda. Så jag tänkte beskriva lite grann varför det blir som det blir och vad vi gör. Och vad vi gör för att säkra att ni får rätt produkt. Vi mäter upp och digitaliserar alla skidor i våran spannmätare, en Centax. Den är dynamisk och vi mäter varenda skida som kommer in i det här huset. Vi mäter kanske 7-8 000 par per säsong. Just för att de här delarna stämmer ganska dåligt från skidtillverkaren. Står vi här med två olika skidpar. 197 cm och stiff. Det högra paret, eller det vänster från er sätt, passar en åkare någonstans mellan 80 till 95 kilo. Beroende på hur duktig man är på åkare, hur duktig man är på åka och vilken typ och karaktär man vill ha på skidan. Det andra paret, den passar en åkare mellan 65 till 75 kilo. Så det är ett väldigt stort viktspann mellan de här skidorna. Så det finns, vi kan inte säga att 197 cm lång skida stiff passar en åkare 80 till 85 kilo. Utan det skiljer sig väldigt olika. Så får vi en ny sändning hem, då kommer det vara olika värden igen vi får hem. Och det här är likadant från alla tillverkare. Det stämmer tyvärr inte rekommendationerna som tillverkaren har på sina lappar, de stämplar det på olika vis. Utan det här måste vi göra om allting jobb och för att hitta rätt produkt till er. Och då kan det vara problem till exempel att tillverkaren har slut på mjuka 197 stiff. Och bara finns hårda 197 stiff. Då kanske vi måste byta längd istället för 197 cm om ni har valt det. Kanske vi måste en längd 202 eller längd 192 till exempel. För att hitta en skida som passar just dig så att den blir perfekt. Det är därför vi skickar mejl om att vi behöver byta modell eller skida eller längd.